så blir det då att komma till något som man kan lära barnen. Jag har bakat äppelkaka av svenska äpplen för att jag bor i Sverige och ska slippa frakten som förstör miljön. Förr i tiden, då pallade man inte så mycket äpplen. Utan då fick man dela lite mera lika genom att den som hade äpplena kunde tjäna lite grann på den. Så då kunde man få en massa äpplen för en krona. Och det var ju fullt med kolonilotter och sådär också. Jag kommer från ett kolonilottsområde som det byggdes hus i sedan. Och då stod mycket av trädgårdarnas äpplen och plommon och frukter och sådär kvar. Och det berättade en gammal gumma som bodde i området som hette Märta, tant Märta var det. Hon berättade att hon hade gått och planterat extra utav plommonträd så det var fina stora plommon också. Inte bara småplommon och äpplen. Och i sån här äppelpaj kan man även ha plommon. Jo, nu är det så här att vi ska lära oss om rättvisa och orättvisor. Du har en tärning och en påse godis eller en tallrik russin. Och så ska du dela ut det här lika. Det ena barnet slår en sexa. Den får sex kolor. Eller sex russin. Det andra barnet slår en etta. Och så måste det alltid bli med en tärning. Och den får bara ett russin eller en kola. Och då ska man diskutera det här, hur man ska göra för att det ska bli lika. Och hur känner man sig om man har fått sex kolor? Då känner man sig nog ganska rik. Medan den som bara fått en kola känner sig ganska orättvist behandlad och fattig, va? Så att det är meningen, men det är sant till slut då att man ska dela ut resten av kolorna eller russina så att det blir lika. Sådana här räkningsramsor har jag hållit på mycket med när jag arbetar med barn. Som sa när de kom på besök hemma hos mig på kalas och sådär. Mina anhöriga. Att nej, du är barnstugeskadad. Det ligger sex kakor utav varje i kakfatet. Och sex stycken bullar utav varje för att vi sitter sex stycken här. Så det kan nog bli lite sådär att man lägger upp så att man kan bli lite barnstugeskadad också. Men hur var det då med äpplen då som min man då berättade till exempel att då kom de förbi hemma hos honom och så, för han hade ju tomt och hade jobbat ihop till eget äppelträd, Ingrid Maria äpplen som var så fina och godaste sorten faktiskt. Så kom de förbi och frågade åt våra barn, då sa han, får vi palla äpplen åt dig? Eftersom de frågade och var så snälla så sa han, ja, palla så mycket ni vill, sa han då. Och det är gott om äppelträd och mycket annat att ta reda på sin tomt. Jag vet min mamma berättade att vi kunde gå och plocka fallfrukt hos en tant också. Om bara vi frågade om vi fick göra det. Så jag är ju van vid att ta vara på äpplen. Och en kamrat har jag numera som faktiskt gick och planterade äpplen med någon sån här demonstrationssällskap som man var med i för att rädda jordklotet i klimatförändringarna. Att det skulle behövas planteras lite mera på
gröna plättar runt om i städerna och så där, där det bor mycket folk. För att vi ska klara den här klimatkrisen och ha någonting att äta även i framtiden, så behövs det mycket plantager. Man måste lära oss mer om hälsa och plantera lite nyttiga saker runt om oss också. Inte bara en fattig plätt, stora grässtrån.